Är ni redo för att dra igång prisutdelningen? Ja! Jag ser en djup suck av nervositet från mitten av raden. Vi tolkar det som ett ja. Och då kan jag avslöja att den första kategorin är klassblogg. Ja, och det är vår största kategori. Vi har enormt mycket klassbloggar. Och här är de som har blivit nominerade. De är en spridning på hur man använder klassbloggen som ett pedagogiskt verktyg. Och juryn hade ett svårt arbete att faktiskt plocka fram tre stycken nominerade eller tre stycken pristagare. Så det blev en del specialomnämnande. Men de nominerade är följande. Det är stjärneleverna som nomineras med följande motivering. De har en stark närvaro i sociala medier och en egen talkshow som ger denna multimodalt drivna webbplats en entusiasmerande bild av skolvardagen i Skillingaryd. En bra balans mellan elevinnehåll och lärarinnehåll skapar en grym informationskanal till hemmet samtidigt som skolans elever kan se resultat av sitt arbete. Grattis till nomineringen. Ja. Nästa nominerade webbplats är Sportfiskeskolan. Det är en klassblogg som lyser av flitig användning av rörlig bild och en stark närvaro i sociala medier, vilket ger avtryck både på innehåll och utseende. Men det finns en engagerad lärare i bakgrunden och den möter läraren, läsaren, men läsaren möter en webbplats där elevernas arbete fungerar som en kunskapsbank till mångas glädje, inte bara de i skolan. Sajten har ett tydligt ämnesfokus där man införlivar svenskans olika delar och med elevernas intresse. Ett fint paket med vattenlevande ryggradsdjur samsas med svensk undervisning med tydlig koppling till styrdokumenten. Grattis till nomineringen. Yes. Och den sista nominerade klassbloggen, det är Vollsjövilhelmina.se. Som är en klassblogg som nomineras med breda ingångsvärden som dokumenterar vardag och verkligheten i en skola i Vilhelmina. Juryns hjärta bankade extra för att den här webbplatsen spelar en så stor roll för elevernas självkänsla samtidigt som ni gör dagliga skolarbetet. Det sprider glädje både i och utanför klassrummet. Stort grattis, Vollsjö Vilhelmina. Men innan vi går vidare och tittar på faktiskt hur vi fördelade eller juryn fördelade priserna så ska ni veta att här finns det en rad specialomnämnanden och de har jag tänkt att nämna vid namn och bild. Och alla som får ett specialomnämnande av juryn kommer få ett eget diplom utskickat från oss. Och då har vi först att få ett specialomnämnande, det är Språkhundarna. Som är en elevdriven publicering som ökar lusten hos barn att skriva till glädje för föräldrar och anhöriga. Och sen har vi Stocksäter4.se som får juryns specialnämnande för en webbplats med hög nivå på innehåll och ett flitigt användande av bild. Nu ska vi se så jag får upp den också. Det här är inte, tror jag inte det är de. Höjdarna 07 som också får ett specialomnämnande för att de skapar intresse för barnens skolvardag till glädje för både föräldrar och anhöriga. Och nu kommer vi till vinnarna. Då kommer vi alltså till vinnarna. Jag har det här guldkuvertet i min vänstra hand och läser det upp att vinnaren av brons i tävlingskategorin åt klassblogg i webbstjärnan 2016. Motiveringen lyder: för sin ambition vill skapa ett material som andra ska vilja använda och sprida. Och som gör de deltagande eleverna till huvudpersoner. Och de heter Vogsjövilhelmina.se. Välkomna upp på scenen! Här kommer gänget alltså, de tar vänstervarvet ut, de kommer nu passera publikens jubel som fortsätter. Publiken är som galen! Här kommer gänget från Vilhelmina, de tar nu vänstervarvet här och ska få lov att äntra scenen centralt. Vilket gäng alltså! Här har vi bronsmedaljörerna. Heja, heja, frisk humör! Vilhelmina, här får du kramen! Ska du vill du komma en stund till? Varsågod. Vill du kanske också ta prisplaketten eller prischecken? Och så finns det ett specialdesignat diplom. Ska du ta det då? Tack. Ska vi försöka göra... Vill ni säga någonting eller ska vi intervjua er? Vi intervjuar. Hur har det varit att göra den här klassbloggen? Bra. Bra. Vad gör ni för något då?
Dockrad dimma. Ni fotar och filmar. Ja. Vem är det som läser då? Vem är det som läser? Ja, det är väl Lillan då. Lillan. Vad säger mamma och pappa då? Om att du åkte till Stockholm för att hämta pris. Bra. Bra, de sa du det. Du vet inte om att du kommer att fortsätta tågluffa ut i Europa. En, det kommer senare. Jag måste fråga, vi såg att ni hade den här tidningen Orion som ni säljer. Finns det några tidningar kvar? Nej. Aj, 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 utsålt. När kommer nästa nummer? Nästa år. Nästa år, då får man åka tillbaka och passa på då. Ska vi ge en rungande applåd till? Grattis! Bra spelargörarna! Vilket gäng! Va? Härligt jobbat! Ja, det är klart ni ska få tacka. Vill du tacka? Vem vill vi tacka? Ellan. Vi vill tacka Ellan. Ja, vi tackar Ellan härligt. Också. Ja, då tackar vi Ellan. Ja? Grattis! Vi glider vidare till silverpengen. Silverpengen är i tävlingsklassen årets klassblogg för en webbplats som lyser av entusiasm och användning av multimodala verktyg på webben. Vinnarna är stjärneleverna.se. Här kommer stjärneleverna upp, alltså de ska få emot en härlig liten prischeck och de ska också få pokaler och blommor och blad och alla ska vara glada. Hej, hur är det att vinna det här fina silvret? Det är jättebra. Ja, det kan man förstå. Skillingaryd, det sitter säkert några här ute som inte varit i Skillingaryd. Vad är egentligen det bästa med denna juvel, småländska juvel? Jag vet inte. Er blogg kanske? Ja. Typiskt bloggen. Skulle ni vilja tacka någon efter vinsten? Ja, alla i vår klass som har hjälpt till och så. Så hej, vad heter du för någonting? Angel. Angel, vad har varit det roligaste med att heta Angel? Att få skriva och att andra läser och visar sina tankar och vardagen i skolan för andra som inte är i skolan. Det var fint svarat. Stora applåd till silverpengen. Bra jobbat! Då ska vi se här, vi går över till guld alltså. Och då är det så att nomineringen lyder: för en webbplats som är insnöad och nördig, vars innehåll är en kunskapsbank för andra utanför skolan. Och vinnarna är sportfiskeskolan.se. Välkomna upp! Direkt ifrån Forshaga downtown har vi alltså de här pågablärarna som har gjort detta. Hur har egentligen ert arbete gått till? Vi har filmat och intervjuat, eller det är ju filmen, skrivit, ja, typ det. Gått på. Jag såg också att ni hade en dialektskola där på sajten. Hur kom ni på den idén? Ja, det var väl egentligen bara för att se alla olika dialekter som vi har. Och alla dialekter, välkomna till skola. Ja, det är riksintag. Självklart. Om det är någon som inte är så där superduktig på att fiska, vad är bästa tipset man kan ge? Fiska mer. Fiska mer, ja. Vad är den största fisken du har fått i ditt liv? En gädda på 10,6. Då tar vi bort hälften. Vi vet hur det är med fiska. Har du några kontrollfrågor här? Ja, Christina? Jag har en fråga som jag alltid undrar över när jag kommer till just de här bloggarna. Älskar inte ni svenska ämnet? Ja, det gör är inte det bästa liksom? Här får man liksom skriva om det man tycker är roligast, eller hur? Ja, det är roligare att göra i verkligheten än att skriva ner det. Men är det någon som liksom hört av sig och använt ditt bästa tips för att fånga liksom storfisken? Ja, det är faktiskt några stycken som jag känner som har gjort. Svarar du? Ärligt? Ja. Ja, du gjorde det. Det är bra. Ja, det gör det. Tänk om man kan inte vill dela med sig och fånga sådana liksom. Ja. Ja, härligt. Det är så otroligt roligt att läsa er webbplats. Tack så jättemycket. Stort grattis. Bra vunnit! Ja, ni kanske vill tacka någon också. Har ni också någon ni vill tacka? Ja, och då säger du det så att de hör det också. Ja, resten av klassen. Och så Johan och Ann-Marie. Ja. Varsågoda. Underbart. Tack så jättemycket.